dig sig, ett halvår har redan passerat av börsåret 2019. Ja, Likaså kalenderåret 2019. Så att här blir det ett litet grafmaraton för att ta lite termometern på vart står vi? och hur har såväl börs olika tillgångslag levererat och kanske lite vad är tankarna framåt? Men vi tar och börjar på hemmamarknaden Sverige. Här har jag både eh, OMXS30, den ljusgula linjen och sen så har jag även då 6Return, Stockholmsbörsen, inklusive utdelning. Kollar vi inklusive utdelning, den orangea grafen, så är vi upp över 20 om vi kollar tillbaka till årsskiftet. Så att än så länge, 2019 har ju varit ett fantastiskt börsår och det var ju inte så många som kanske tänkte när vi inledde det här året efter en väldigt tung börshöst. Kollar vi exklusiv utdelningar så är vi upp också omkring 15% bara på prisindex. Så att Det har varit en bra fart på hemmamarknaden under det första halvåret. här. Tar vi och blickar i Norden så är faktiskt svenska börsen den ledande. Här har jag kvar 6 return och sen har jag kastat in den röda grafen. Där har vi danska börsen eh, OMX Copenhagen Benchmark Index med utdelning återinvesterad upp omkring 15 Kollar vi Norge och Finland sen så är det inklusive utdelning omkring 8 sen sedan årsskiftet. Så att Sverige taktar på otroligt starkt. Tätt följt av Danmark. då. Men de nordiska börserna mår bra. i sin helhet. Det tycks vara ett bull market över hela Norden. Och Det stannar faktiskt inte där. Blickar vi mot både USA och Tyskland så är vi ju upp omkring 15 sen årsskiftet. I både Tyskland, den gröna, och sen USA, den röda grafen. Så att egentligen, De globala börserna i stort mår bra just nu. Det är en eufori på börsen. Åtminstone har det varit det det här halvåret. Sen finns det moln på himlen. Det är handelskrig. Det kommer kanske ett Brexit under hösten. Och sen eh, vad det där kommer att få för andra typer av effekter och följdeffekter. Men, men börsen är stark. Tar vi och kikar på fondkategorier som har stuckit ut och levererat under det första halvåret. Så här har jag dragit ut tre stycken fonder, men man kunde tydligt se topp tre kategorier. Så har vi dels dollar noterade teknikfonder. Egentligen det mesta dollarnoterat har ju gått bra. För Kronan har försvagats mot dollarn, så att då har det gynnats att investera i andra valutor än SEK. Men teknikfonderna har gått väldigt bra. Där har vi storbolag i USA som Microsoft, Apple, Paypal. Andra typer av techbolag är fortfarande en het sektor i år. Och eh, kollar vi en del av de här teknologifonderna så är de upp omkring 30 till 35 sen årsskiftet. Så det är en fantastisk utveckling. Ytterligare en kategori som stack ut var Rysslands fonder. Ryssland har fått se en fin återhämtning under 2019. Mycket är styrt av oljan. Oljan börjar stiga. Många ryska bolag är oljeprospekteringsbolag. Bland annat stora Gazprom, Lukoil för att nämna några. Men sen även Siberbank, eh, en eh, statligt ägd rysk bank i många av de här Rysslands-fondportföljerna. Men Ryssland har haft en eh, fin utveckling. Det här är generellt sett SEK-noterade fonder, Så att, men ändå haft en fin utveckling. Och sen är det småbolag. Många småbolagsfonder har lyckats överprestera börsen. Åtminstone om vi kollar nu första halvåret 2019. Det finns ett gäng småbolag som har tokrusat. För att nämna några... Mips, spelutvecklaren THQ Nordic och sen har vi sen industrikonglomeratet Adtech. Det finns en uppsjö fler i de här småbolagsfonderna. Men egentligen, de här tre kategorierna, nu har jag förvisso bara plockat ut tre specifika fonder, men man märkte ganska tydligt när man kollade topplistan över fonder att de flesta låg omkring spannet 30 avkastning sen årsskiftet. Så det är en fin utveckling. Och det kan vara bra att ha lite med sig då under det kommande halvåret. Tar vi och kikar på specifika tillgångslag som har rusat så är det väl få som har undgått vid det här laget. Bitcoin tycks vara tillbaka. Sen är det där en tillgång som är volatil. Det svänger väldigt friskt så att man behöver ha eh, liksom nerver av stål för att klara av den typen av tillgång. Upp omkring 200% sedan årsskiftet. Här har jag dragit ut bitcoin grafen. Sen är den som sagt volatil så det svänger friskt. Sen kan man ju debattera huruvida Bitcoin är en tillgång bland råvarukategorin. För det är ju det jag har kastat upp här, råvaror. Och då ser vi oljan, eh, etanol också eh, och bränt VTI-oljan upp ungefär 31 bränt oljan omkring 20 sen årsskiftet. Så att oljan tycks ta fart i, i och med den här ökade handelskonflikten och den eskalerande militära konflikten som pågår just nu. Andra typer är ädelmetaller som vi har pratat om tidigare, både palladium, eh, men vi hittar också guld på eh, listan över tillgångar som har stigit. Som alltid, du hittar alla de här graferna och tabellerna i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så det här kan vara bra att kika in. Allra sämst har det gått för både bomull och kaffe. Tillgångar som har tappat, bomull ner omkring 20 sedan årsskiftet. Kaffe omkring 8-9 Sen är det väl värt att notera. De här tillgångarna handlas ju generellt sett i dollar. Och det är den lokala valutan som jag har mätt här. Det kan ju bli något annat för den svenska investeraren då, som behöver växla SEK till dollar. Och tar vi just och kikar på valutan så har ju den generellt sett försvagats. Den svenska kronan under året, men här nu på senare tid fått lite revansch åtminstone. Eurons ek, där har den ju successivt försvagats. Många som var rädda för att vi skulle kliva upp mot 11 kronor per euro. Nu har det inte riktigt nått dit ännu utan har ju fallit tillbaka. Kronan har stärkt sig lite, men, men vi har ändå sett en försvagning. Och likaså när det kommer till dollarn. Där var vi någonstans kring 9 kronor per dollar vid årsskiftet. Höll på att klättra upp mot 10. Men passerade aldrig. Eller aldrig ska vi inte säga. Året är ju som sagt inte över än. Men har fått lite styrka här mot slutet. Sen finns det en valutakorg som man ofta kollar på. Där vi mäter svenska kronan mot de flesta större valutorna. Och då har ju generellt sett kronan försvagats. Men vi ser här på i alla fall maj och framåt så har det skett en viss stärkning. Men en bit kvar innan vi täpper igen det tappet vi har sett i år och kanske egentligen de senaste åren. Ja, så att, också bra med sig. Nu får vi se vad som händer med räntehöjningarna framöver. De har ju spekulerat som att det skulle bli fler höjningar. Det tycks andra centralbanker bromsa upp det där. vilket kan ju få Svenska banken centralbanken, att också bromsa upp lite. Men om de andra centralbankerna stannar upp eller sänker så kan ju det leda till en viss stärkning av svenska kronan. Men allting är relativt. och Än så länge tapp under året. Avslutningsvis... Kollar vi topplistan på Stockholmsbörsen, de tre aktier som har gått allra bäst på Stockholmsbörsen. Alla nästan dubblerat sig sedan årsskiftet. Då hittar vi i topp sin sintercast, och sen har vi butikskonceptkedjan Itab. Och sen har vi guldprospekteringsbolaget Semafo. Alla har nästan 100 avkastning. Tillbaka till årsskiftet. Och det här var en liten snabb summering av vart vi står just nu. Som sagt, vill du ha alla de här graferna och tabellerna så kika in blogginlägget på Nordnetbloggen så hittar du dem alla där. Och där kan vi föra vidare diskussionen. Vad är dina tankar om börsåret 2019 än så länge? Och vad tror du framåt? Vi har ju ett helt halvår kvar där vi får se om vi kan få lite avkastning. Jag säger tack för mig och lycka till med investeringarna.